igår så tog vi emot ett besked att George Bush den äldre har gått bort. George Bush den äldre, precis. Han blev en bit över 90 år, USAs president, under 4 år. Men han var i Vita huset en herrans massa år, för han var också vicepresident under Ronald Reagan. Mm. Och han var inte så där väldigt synlig under vicepresidentåren. Jag vet, under den här valkampanjen när han då försökte bli och blev president också, så ställde motståndaren hela tiden frågan "Where was George? Where was Bush?" hela tiden när det fattade stora beslut i Vita huset. Men Reagan, han mötte det med sig att "Bush was there." Ungefär så. Han är en väldigt populär ex-president. Framförallt var det utrikespolitiken som dominerade under hans tid som president. Inte minst när det gäller då det stora kriget i Kuwait mot Saddam Hussein efter att Irak hade invaderat Kuwait. Det var ett krig då som man då ändå får väl säga var framgångsrikt. Det gick väldigt snabbt. Det gick snabbt också. Det kostade enorma resurser och alla trodde att han skulle ha en promenadseger sen när han då ville väljas för en andra period. Men då kom den Bill Clinton istället, som hade en helt annan stil och en helt annan karisma än George Bush, som var lätt aristokratisk, kan man väl säga. Mm. Men han var i alla fall också då var en ledare för en dynasti, kan man säga. Även hans son, ser vi här, George W. Bush, blev senare president under 8 år. Och även en annan av hans söner, Jeb Bush, har varit guvernör i Florida, också försökt bli president. Mm. Ja. Så att, men hans eftermäle är ändå, kan man se när man läser texter och så, att väldigt populär ex-president, inte minst från oerhört populär i själva Vita huset bland personalen och så, som tyckte väldigt mycket om honom, och Barbara Bush. Mm. De blev nästan en sorts kungligheter, kan man säga. Ja, ett otroligt långt CV har han ju haft. Ja, det får man ju säga.